inte hur många samtal jag fått som jag inte har svarat på, och som jag svarat på SMS och Facebook och alla digitala medier liksom. Men det är roligt att att man är populär. Att man är populär och att det skrivs om, men det är klart det egot växer och det är bara skönt. Ja, det har man väl varit om man vill kalla det för det. Medieskugga kanske. Men nej, men alltså vad fan, det går upp och ner. Det är så i den här branschen. Ingångsspelet. Ja, precis. Ena dagen är man kung, andra dagen är man inte vattenvärd liksom, så att man är van. Vilket måste ju nästan varit egentligen hela dagen guys borta när man satt i bussen upp med stora förväntningar och visste att det kunde avgöras just den dagen, och solen sken, klar på himmel, kom upp till Göteborg och halvseg start, vi lyckas göra ett mål som vi kanske inte förtjänade, och så resten är historia, och sen kom tillbaka hit och fick ett enormt bemötande, och bussresan hem liksom, och med Malmö livestreaming och massa skrik och helikoptrar och flygplan åkte över vår buss, och alltså det var hela dagen och just mottagandet liksom. Vi kom hem där och det var, jag vet inte hur många tusen det var på Olympia, och så att det kommer jag komma ihåg för alltid. Jag vet inte. Jag har ett hemma mot Häcken som jag är lite nöjd över. Jag kommer inte ihåg. Så dribbla av en eller två gubbar och satte den lågt i bortre. Så det var ett fint mål, men det som kanske var snyggt och betydde mest, det var väl kanske Gais då. Återigen, det är mycket kring den matchen, men det blir lätt så. Man ska inte vara så klyschig och nämna gammelgubben som jag precis träffade här i intervjun. Men det finns flera. Så jag tycker Henke Larsson igen, Marcus Lantz, Kristoffer Andersson, Edman, Gashi, Lindström, Per Hansson. Alltså jag kan ju... Tur det hela laget. Ja, men typ. Alltså, vi Gernt, Rasmus Jönsson. Ja, nej, men jag kan hålla på med jättemånga. Jag vill inte hålla på ta ut någon enstaka. Så jag tycker att alla betytt mycket för mig rent fotbollsmässigt och även utanför fotbollen. Så att vi får väl ta med alla dem då. Nej, det är svårflörtad publik som gärna vill att man ska spela fin fotboll alltid och vinna med 3-0 helst och spela samba fotboll. Men det är bra. Jag tycker att det har varit helt fantastisk tid här. Lika väl som man har fått hyllningar, man har fått lite sågningar också. Men det, jag tycker alltid det har varit hjärtligt. Liksom. Det har aldrig varit liksom, att man får gå och gömma sig någonstans om man går ut på stan och sådär. Utan det har varit hjärtliga sågningar, om det finns något sånt. Men så att jag tycker att det har varit en väldigt skön miljö att jobba i här. Lugn och ro, men samtidigt mycket folk på läktarna och bra tryck så där, så att jag är nöjd med hela den biten också. Ja, nej, men jag menar, mycket kan hända, men om man ska vara realistisk så känns det inte helt aktuellt att vi ska nå en kvalplats i år, men jag har inte spelat så mycket matcher i år, så att jag ser väl det här mer som att få komma igång period, sista matcherna som är, och sen satsa stenhårt på nästa år och försöka vara med i toppen där och ta upp Hammarby i Allsvenskan igen, där jag tycker att de hör hemma, som jag sa tidigare. Vem känner du i Hammarby idag? Jag spelat ihop med Max von Schlebrygge i AIK för länge sedan när vi var i ungdomslagen där då. Det är väl egentligen han jag spelar ihop med. Kennedy Bakircioglu som blir klar idag, han känner jag också sedan tidigare lite grann. Så att det är väl egentligen dem, men sen har man ju spelat och mött många av de där grabbarna, så att jag tror att de har bra koll på vem jag är och jag har hyfsat koll på vilka de är, så att det blir bra. Jag gillar väl inte dem i laget så mycket egentligen. Nej, men det är klart, jag skojar bara, men vi är ett skönt gäng och jag kommer väl försöka hålla kontakt med Chris Lindström, Edman blir väl, Per Hansson och farbror Daniel Andersson också förmodligen, men nej, men jag tror jag kommer hålla kontakt med de flesta. Det är en konstig bransch, man umgås dagligen liksom i 3-4 år och sen så
så blir det så att man faktiskt tappar kontakten med många. Men jag har varit här så pass länge och lärt känna de här grabbarna så mycket, så jag tror att vi kommer bli ett bra tajt gäng framöver också.